Ola Salo från The Ark. Ni har precis kört några låtar. Det lät skitbra. Hur kändes det att stå här på Rockbjörnen 2010? Det kändes bra, men man kan väl säga så här att det var lite en svår publik i och med att det var liksom, vi var först ut och det var lite kyligt i luften och folk har inte hunnit bli fulla än och sådär, så att men det var en utmaning var det. Men det gick bra tycker jag. Det lät bra. Tack så mycket. Vi försökte komprimera vårt set som vanligtvis är 1,5 timme till typ 12 minuter. Och det tycker jag gick ganska bra faktiskt. Det började som det brukar börja och slutade som det brukar sluta. Vi försökte krama ur det mesta av den här lilla kvarten. Just det. Men när det kommer till publiken, vill du hellre ha en lätt berusad publik eller? Nej, den behöver inte vara berusad, men det är klart att det är ju inget ont om Rockbjörnen Live-festivalen. Men en vanlig, den typen av publik vi brukar spela för är väl kanske lite mer engagerad i konserten. Men man kan inte förvänta sig, det här är mycket branschfolk och journalister och sånt där. Och journalister, det vet man ju, de tycker ju mer om att se på när andra gör saker än att göra det själva. Ja. Men vad tycker du annars om hela grejen, om tältet och vi är ändå mitt i Stockholm liksom? Jag tycker att ni har lyckats oerhört bra med att försöka återskapa en festival känsla så här liksom. Just det här lite kylslagna, lite fuktiga gräset. Man vet inte riktigt var man ska gå någonstans. Och, ja, du vet. Ja. Lite så smått förvirrade och så. Ja. Jag förstår. Det saknas ju såklart en tältcamping då, va? Men kan vi ordna? Ja. Det är ju å andra sidan ganska skönt att slippa också. Men är du en festivalkille normalt? Ja, alltså jag vet inte. Jag var ganska dålig på att vara på festival när jag var yngre. Jag blev alltid så trött när jag var på festival och sådär. Så att jag låg ofta och sov ganska mycket i tältet. Och du, den här sommaren för Ark, hur har eran live-sommar varit? Den har varit fantastisk. Vi har ju varit och spelat runt om i hela landet kan man säga. Och sådär, och det har varit jättelyckade spelningar, jättebra publik, jätteösigt och kul, bra recensioner. Ja, det har varit en fantastisk sommar. Och du har ju en liten bebis nu. Ja. En dotter, har hon fått följa med på turnén? Ja, det har hon faktiskt på vissa sträckor när det inte var så långa resor och sånt. Hon har till och med varit på några konserter, men hon är väldigt intresserad av vegetation, buskar och träd och sånt. Så att hon brukar oftast titta på något träd eller någon buske istället för att titta på pappa när han står. Av någon anledning tycker hon det är mer intressant. Kanske en blivande trädgårdsarkitekt. Kanske det. Men skulle du vilja att hon skulle hamna i musikbranschen, alltså bli artist själv? Ja, om det är det hon brinner för så får hon absolut göra det. Och framtiden för The Ark då? Ja, du förstår att nästa år, då är det år 2011. Och då är det exakt 20 år sedan The Ark bildades. Men hur gamla är ni egentligen? Ja, vi är ju 21, va? Så att vi var väldigt små när vi bildade bandet. Nej, men det är alltså 20 år sedan vi startade. Det är helt otroligt. Så då tänkte vi fira det med någon slags stort jubileumsår. Det ska bli hela nästa år ska bli lite som ett jubileumsår för Ark. Lite som du vet det här Love 2010 ska bli lite Ark 2011. Men någon ny musik kanske också? Ja, det får vi se. Vi kan nog inte hålla oss från att bjuda på lite ny musik också. Och ikväll då, blir det fest för Ola? Det blir det definitivt. Ja, faktiskt det här. Vi hade ju vår sista spelning på vår turné i förra lördagen. Men det här var ju också som en konsert, så att vi har liksom, vi räknar det här som att det här är den slutliga avslutningen på vår sommarturné. Så nu ska vi ha lite turnéavslutning här. Men du, vad gör ni på vintrarna liksom? Ja, då bor vi då ligger vi, det är svårt att förklara det här, men vi sover liksom i grottor. Jag har hört talas om det här fenomenet, just det. 3-4 månader sover vi. Och sen så i kistor, i grottor. Så här? Ja. Ibland så hänger vi i fotklorna i
bjälkarna. Alltså ni får ha en supermysig vinter. Jag hoppas att ni sover ut. Tack så jättemycket. Vi ses senare. Ja, ha det bra, Mischa. Ja men, hej då.